The Girl in the Spider's Web heter den nya millenniumfilmen, en stor Hollywood-satsning och vi har ju huvudpersonen med oss, eh, Sverige. God morgon igen. Som ni ser skymtar förbi där på bilderna. Ja. Det premierar först nästa vecka, men man ser att det redan nu är laddat. Ja. <laughs> Hur känns det att det närmar sig få visa oh, Jo men det känns eh, sjukt spännande faktiskt att komma ut med den och se vad folk tycker. Mm. Hur har det här hela produktionen varit? Eh, vi filmade i Berlin. I, eh, ja, det kanske tog tre, fyra månader. Eh, och, eh, det, kanske var, det, det är ju den största filmen jag har varit med i så att det, var, det var ganska spännande att se hur, hur en film på den nivån görs. Mm. Eh, hur var det Jo, men det, det var mycket folk och, och, och mycket pengar. och så. Men sen inser man ju att slutändan så är det samma sak. Det finns en kamera, och, och skådespelare, och en, och en regissör och en scen som man måste filma. Så att det, det är egentligen samma sak. Men bodde du liksom i en sån trailer och hade folk som passade upp dig? Liksom. Ja. Märkte man att du var stjärnan nu på ett annat sätt? Eller? Ja, men det var ganska mycket väntan. Liksom. Så, ja. Jo, man, man, man har trailers. Eh, men och det har man ju inte i Sverige på samma sätt. Eh, vilket jag kan tycka är skönt. För då, då sitter man tillsammans och, och dricker kaffe. I, när man jobbar utomlands så sitter man själv bara. Du kackade på oss någon annan. Får jag komma in? Ja, men det är lite mer ensamt. Ja. Men sen var ni också spelade in i Sverige? Ju. Uh, ja, vi spelade in uh, lite runt om i Stockholm. Nacka var vi till mm. exempel. Hur, hur den, den här internationella crewt eller produktionen, var, hur upplevde de Sverige? Jo, de var ju väldigt peppade på att komma hit och hade hört mycket. Och jag minns att de sa att de, de var imponerade över Sverige. De tyckte alla var så välklädda och, och snygga. Jag <laughs> okay. tänker att det är det som ofta kommer, som man hör, säga. Ja, det, det, det hörde jag många säga. Så här. De, de är väldigt välklädda. här. Ja, ja. ja men Det är bra. Din, forst, din största roll, säger du. och då förstår man att det kanske var... Ja, min, min största film, i alla fall. Ja. Ja. Vad var det som du ville tacka ja till, förutom att det var stort? och oprövat på det sättet? Ja, Förutom att få jobba med, med Claire Foy och, och alla de här fantastiska människorna så så tyckte jag väl att det var kul att få göra en, en svensk historia fast internationellt. Mm. Mm. Blev du liksom rådfrågad extra för det? var svensk om hur man ska tolka Stig Larssons filmer eller böcker? Ja, ja, ja alltså, lite grann så där på sätt kunde det vara liksom eh, är det här en svensk, eh, du vet, är det här ett svenskt frimärke mm. eller något sånt där. Hade de kall på Sverige? <laughs> jo, men det tycker jag. Det, och det var ju svenskar som var med också som... som, eh, som eh, jag jobbade med att bygga set och sådana grejer. Mm. Så, att, så att de hade koll. Mm. Kan du berätta om, om filmen? Du är Mikael Blom spelar Mikael Blomqvist och Claire Foy nämnde du och spelar Lisbeth. Berätta om, om filmen. Va, va han, får vi se? Ja, nej men det, det handlar ju om de har inte träffats på några år och, och Lisbeth kommer tillbaka och har hamnat i en, i en härva kan man säga. Och behöver hans hjälp. Så, så man kan säga att de de tänder upp varandra igen lite grann och, och hjälps åt att lösa ett, en, en situation. Mm. Mm. Mikael Nyqvist och Daniel Craig har ju tagit sig an rollen tidigare. Mm. Hur gjorde du? för att sätta dig in i din Mikael Blomqvist? Ja, men Man får alltid hitta ett sätt att, att, att hitta en roll. Och när jag gjorde Björn Borg så fick jag bara spela massa tennis. <laughs> men Här handlar det lite mer om att gå tillbaka till böckerna och, och, och samtal med regissörer. Och såna saker. Det var inte lika fysiskt. Vad var det du hittade i böckerna? som du grepp tag i? Nej, men jag, jag känner ju att, att Blomkvist ska ju vara liksom den karaktären som är lite mer vanlig människa. Alltså för för Lisbeth är ju så otroligt speciell. Mm. Minst sagt. E, så det finns ju de, det är en stark kontrast mellan de två. E, även om de har samma mål. De är ju sanningssökare och har liksom ett, ett rättvisepatos och, och sådana saker. Men de är väldigt olika karaktärer. Mm. Mm. Men är det för att de här böckerna är ju ganska mörka och otäcka. Får du se det i filmen också nu? Här. Jag tycker de har hittat. Eh, ett, ett mörkt ganska gritty Stockholm mm. som som får vara som backdrop till den här, mm. den här historien. Då tänker man ju så här är Stockholm så där mörkt? Kanske inte du kan svara på i <laughs> Nej men jag tror att Stockholm är olika mörkt för olika personer. Det, det, är liksom, det, vi har ju, det finns ju allt möjligt mm. i Stockholm. Mm. Men i rollen som Blomkvist fick du utmana dig på något sätt fysiskt. För jag kommer de förra filmerna så kunde ju vara vissa scener där det var Lite jo, mer men, jo, men det är väldigt mycket action i filmen. Det är ganska högt tempo. Och, och, och Vi hade ju stuntträning och, och sådana saker. Och, och det var ganska spännande att vara med på sådana scener också. Mm. Man märker ju det också att, att de stunt- och action det tar ju väldigt lång tid att filma. Mm. Mm. Spännande på vilket sätt? Ja, bara, bara, du är som ett barn nästan. Som, du vet, när man, som när man var liten och drömde om att göra film. Då var det ju så man tänkte att det skulle vara. Ja. Och det var ingen skador eller liksom, det hände ingen, inga pro, ingen problem? Inte på mig men jag såg att de här stuntmänniskorna haltade lite. Grann. Ja det var så alltså? Ja. <laughs> ja det är deras jobb i och för får uttalat för det. Ja, ja precis ja. så är det Men du, okej okay, så nu, nu kommer den här filmen. Skulle du sätta här i ditt kliv nu in i, i Hollywood och bland de stora elefanterna så att säga? Ja det där vet man ju aldrig hur, hur, hur det är och hur det går. Det tycker jag alltid folk har frågat mig med varje film jag har gjort. Liksom, så här, kommer det här leda till det här? Det vet man inte men, men vi får se helt enkelt. Mm. Spännande. Men finns det förhoppning hos dig att det ska leda vidare? Absolut. Samtidigt som jag, det finns en förhoppning att få göra liksom massa olika saker. och jobba, jobba i Sverige vidare och kanske till och med göra en isländsk film. Det har jag alltid drömt om. Både det mindre och det mycket större då helt enkelt. Exakt. Ja, eh, Premiär alltså 26 oktober. eller hur? Bara, eh. i Sverige kanske är det ja, nu får vi se i ja, Frankrike, England och ja, alla andra länder har det. det. det som står på ditt papper det stämmer säkert hoppas jag men du ska göra en lång medieturné nu eller hur ja det blir det blir några stopp ja. ja, över hela världen typ mm. ja. vi önskar dig lycka till med det och är väldigt glada att jag säger igen du är vår nästa Hollywood Export men det är för att vi är så stolta över dig och gläds med dina Tack. framgångar Export. vi borde ändra för det det, det låter så jag vet men man inte. förstår det är kraften ja. produkt ja. produkt <laughs> bättre med mycket hjärta och eh, hjärna Bra. Eh, tack, Sari. Tack, tack. Eh.